tänderna inne. Tog ett tag. Det ser ut som det hängde på hjul ute i alla fall. Ja, och där länser du sig. Oj, där slog jag hål i vingen. Jag tänkte säga, det blev lite vingbrott tyvärr. Men det gjorde det i Boden också när vi flög där. Aj. Åh, herre, bägge ställena bort. Och nosstället bort. Aj då. Aj, aj, aj. Aj, ja. 2000 spänn, 500 spänn. Det kostar vad med. Innan snön kommer då, då repar upp den. Jag skulle nog inte flyga någon mer med den här i år. Det är för dyrt. Ja. Men man vet ju, du har ju varit med om bra mycket större haverier där. De där ställen har repat nästan varje gång, ja. Jag håller på. Vad är det för andra plan du har? Va? Vad är det mer för plan då? Ja, 30-tal. Okej. Tunnan, det är min favorit. Den är ju... Ja, den är riktigt läcker. Den flyger där, läcker den. Vi tar bort den där fläkten. Jag har haft problem att få upp den här i luften. Men nu fick jag upp farten tillräckligt mycket i alla fall. De är inte alls så mycket varma heller. Flyt dit 4,28.